Ladies! Bring it around now! Ladies! Damn, mommy. I just want a betcha. Vet du vad det bästa är? Tryck på like-knappen. Jag tror den är här. I don't know. Tryck där i alla fall. From the back. I know you like it when I eat it like that. From the bottom to the top. Wanna see that waterfall drop, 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 drop. Turn around, let me see. Rebecca, I love you. I love you too. I love you. Marry me, Rebecca. No. Why? I don't love you. Excuse me. Are you single? Excuse me? I am single. What's up, green ring? Love it, love it, I need it. I'm loving, don't you? Ni är flera som vill se min pojkvän, för ni tror inte att han existerar. Ni tror att jag är forever single, för att jag är konstig och har morgonrock och dricker juicer. Men nu ska jag bevisa att han finns! Eddie! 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 Ni är flera som vill se. All I ever wanted was to see you smiling, smiling. I know that I love you, oh baby, why don't you see? Mommy, I just want a betcha. Damn, mommy. Hey Mason, are you ready to go eat? Hey, is it cool if I bring my sister? No, dude, it's bro time. Yeah, she can come. Oh, I just wanna take. Hey Mason, are you ready to go? Can I love a fat? You sure you wanna do this, little girl? You can come on me, Rik, för jag har vänner av guld. Du vet vad du hör, min trakt är skön, den chokladen är smaskig och gräset är grönt. Jag kan visa dig runt, är du redo för haffla? Visa mig azonto, danto, salsa. På er. Eftersom att jag gillar japanska så tänkte jag lära er några enkla japanska ord som jag har lärt mig. Både från min pojkvän och från min storebror. Som också gillar japanska. Och båda två gillar.